Jag heter Jenny Hammarlund och är 18 år. Jag sökte till Top Model för jag tyckte det verkade som en rolig tävling. Och jag ville ha en utmaning och det verkar som en rolig erfarenhet liksom. Det som skiljer mig från de andra är väl att jag är jag. Man är ju inte lika såklart. Och jag är väldigt glad för person. Jag är ganska modig. Jag går alltid min egen väg. Jag gör det jag känner för. Jag är sportig, glad, skön. Jag har alltid gillat Sanna Bråding. Hon har ju varit med i mycket reportage så man har ju fått sett en del av henne. Och jag tycker hon verkar som en skitgod person och står alltid upp för det hon tycker och visar alltid vem hon är liksom. Hon gillar jag. Om 10 år jobbar jag ändå som polis. För det tycker jag verkar kul. Jenny. Superhot. Supersexy. Jag ser nästan Jenny som våran egen svenska Adriana Lima. Och om det är någon jag skulle kunna se på typ runwayen i framtiden för typ Victoria's Secrets. Håll ögonen öppna. Jenny från Falköping. Victoria's Secrets, here I come.